Hej! Välkommen till Nippon Sanso Sverige. Jag heter Peter Norén och arbetar som Key Account Manager här på företaget med specialinriktning torris. Min roll här på företaget är att hjälpa våra kunder med rätt lösningar inom torrisapplikationer. Jag har under många år arbetat med torris och de olika användningsområdena. Torris tillverkas av flytande CO2. När trycket släpps så bildas CO2-snö som sedan pressas till fast form. Hos oss produceras torrisen lokalt i vår anläggning i Köping med modern teknik och hög precision. Den lokala produktionen gör att vi kan erbjuda snabba, flexibla och tillförlitliga leveranser i hela Sverige, även vid större volym. Torris har en temperatur på nästan minus 79 grader. Därför är det viktigt med säker hantering. För att slippa förfrysa fingrarna används sulthandskar. Säkerhet är nummer 1 för oss. Den CO2 som används i vår produktion är återvunnen från andra industriella processer. Det innebär att vi inte tillför någon ny CO2 till atmosfären utan återanvänder en befintlig resurs. Det gör torris till en smart och cirkulär lösning i många tillämpningar. I vår produktion så eftersträvar vi alltid hög standard. Torris finns i olika former enligt gällande krav på livsmedelssäkerhet. Vi erbjuder även mindre pellets, cirka 3 mm, som används vid torrisblästring. Det är en effektiv rengöringsmetod där inga sekundära restprodukter uppstår. Det enda som blir kvar är den borttagna smutsen. Våra skivor är individuellt förpackade för att säkra kylkedjan. De passar särskilt väl när man ska hålla produkter frysta under hela transporten. Efterfrågan på torris växer snabbt, inte minst inom e-handeln. Här spelar torris en avgörande roll för att säkerställa rätt temperatur hela vägen till slutkund. Vill du veta mer om hur vi kan hjälpa dig med rätt torrislösning? Tveka inte, kontakta Nippon Sanso redan idag.